Viggen. Ja, på fullgas så sugs det in 144 kubikmeter luft per sekund. Och så där vädrestretande så är det djupare gärna. Men du som har flygit Viggen och just den här individen, prata oss igenom honom, vad ska man göra? Ja, nu först så är man nere till vattnet.